Här är en kort summering av Soiluna säsong 2 så här långt. Vi var alla helt förkrossade när Matteo kom tillbaka från semestern och berättade för Luna att det var slut mellan dem. Det finns inte längre något mellan dig och mig. Och värst var det för Luna. Han sa att det inte kommer bli något mellan oss två. Matteo visar att han är beredd att göra i stort sett vad som helst för att hålla Luna borta. Bland annat ha ett fejkat förhållande med Fernanda från Adrenalin. Hej, allt bra? Hur är det, älskling? Vilket inte Ramiro gillar. Helt seriöst, jag tänker på henne jämt. Men det finns en anledning till varför Matteo håller sig undan. Jag ska åka till Oxford nästa år. Förstår ni? Så är det. Det är redan bestämt. Luna, ni ser ut som två magneter. Matteo är helt klart inte över Luna. Men kommer Luna kunna komma över Matteo? Och kan Sebastian kanske hjälpa henne med det? Sharon får äntligen reda på att Luna är Sol Benson. Men hon är fast beslutad om att hålla det hemligt. Jag har en plan som kommer att säkra min förmögenhet. Och hon berättar för alla att Ambar är Sol Benson. Ambar är min systerdotter. Luna träffar sin farfar, men hon vet inte att det är hennes farfar. För hon vet fortfarande inget om sitt förflutna. Men kanske inte så länge till. För Luna startar sin egen efterforskning om vem hon egentligen är. Kommer sanningen komma fram? Alla trodde på lögnen om att Ambar är min systerdotter Sol Benson. Och vi ska inte glömma bort rullskridskorna. Tamara lämnar Jam & Roller och lämnar över ansvaret till... Luna! Ambar blir superöversjuk. Vill du att Luna ska fortsätta stjäla vår popularitet eller? Nej! Hon tänker göra vad som helst för att sabotera Lunas framgångar. Farväl, lilla Luna. Till och med sätta eld på skridskorinken. Alla ställer upp för att rädda Jam & Roller. Vi måste reparera rinken. Superbra idé. Men i slutändan kanske det inte räcker. Jam & Roller stänger. Se Soiluna på Disney Channel.